Men liksom, står man ut det där och där så liksom, det är ju ganska mycket ändå liksom. Du, hade vi något gott tillsammans? Nej! Har du? Ja. Men shit, vad kul! Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till ännu en ny video. Idag så ska vi prata om olika kompisar. Och jag har ju gjort 2 stycken sådana här videos innan. Och det som är så roligt med sådana här är att det finns ju så otroligt många olika typer av vänner. Men innan vi drar igång, ser ni någonting nytt? Den här gången vet jag faktiskt vad det är. Är du här igen? Ja, du har bytt din nya lakan på sängen. Nej. Nej. Nej, det är filten. Filten är helt ny. Nej. Nej. Golvet, du har bytt golv. Det är helt nytt golv här. Nej, jag har ju nya kläder på mig. Ja, snyggt. Gillar toppen faktiskt. Ja, men jag är så himla glad att berätta att den här videon är ett samarbete med Chiquel och det är så otroligt roligt för jag har velat samarbeta med dem så himla länge. Så i den här videon så kommer ni bara få se massa snygga Chiquel-kläder då. Och jag kommer länka alla kläder jag har på mig i den här videon, kommer jag länka här nere i beskrivningen. Och ni kommer också få en rabattkod på 15% som heter Johanna1518 och den gäller 5 dagar från att den här videon släpps, så 5 dagar framåt från 21 oktober. Men nu ska vi ta och köra igång med de här kompistyperna och den första kompistypen som jag kom på, det är den här kompisen som är liksom extremt noggrann. Nu ska vi se här, det är vitamin 180 kapslar. Hej. Du, jag hade beställt sån här D-vitamin utav er. Ja, Hollicks det. Ja, precis. Och sen så står det ju på förpackningen här att det ska vara 180 kapslar. Men jag gjorde faktiskt så att jag tog ut dem och räknade för jag ville bara liksom dubbelkolla. Och då fick jag att det var 178. Ja. Ja, så det saknas ju 2, va? Mm. Ja, då känner man sig lite blåst liksom. Ja. Nej, men liksom slår man ut det där på ett år så liksom blir det ju ganska mycket ändå liksom. Ja, men alltså herregud, det där är typ samma sak som vissa så här kompisar vill att man ska swisha typ 4 spänn för att man delade godis liksom. Ja, men liksom det blir alldeles för mycket. Och lite grann så här, har ni tänkt på det med gamla människor? De är ju extremt noggranna. Alltså så här, om jag går och köper en mjölk åt min mormor för 9 kronor, då får jag verkligen 9 kronor tillbaka. Rätt ska vara rätt liksom. Men är ni också så där extremt noggranna eller är ni lite mer slapp? Kan inte ni kommentera så här vilken typ ni är liksom? Och nästa typ, det är den som liksom avbryter eller stör en hela tiden. Till exempel om man går med headset så kan personen bara liksom gå in och prata med en oavsett om man är i telefon eller lyssnar på podcast eller så. Då sa han det bara sådär att han bara, men va? Men kan du berätta? Alltså berätta, ta det lugnt och berätta från början. Alltså jag måste berätta världens sjukaste grej. Men jag var på väg till bussen och så ser jag liksom att snygg Erik går där. Och jag liksom visste inte riktigt hur jag skulle liksom hantera det eller någonting. Så du vet så här, när man känner typ att man gör bort sig. Så jag visste inte så här hur jag skulle börja prata med han. Och bara tänkte så här, shit, jag ser inte bra ut. Och du vet de grejerna. Så jag liksom så här försökte liksom på ett normalt sätt gå fram till honom. Men sen så typ så här vågade jag inte. Och jag tänkte så här, Sala, tänk om han tycker att jag är jätteknäpp. Jag får ringa upp dig. Den i köket, men nu var den... Va? Nej, jag sa att jag letade efter min telefonladdare. Har du sett den? För jag hade lagt den i köket och nu är den inte där. Nej, jag har inte sett den. Nej, okej. Ja, jag får leta då. Ja. Du, förresten, vet du om Amanda skulle komma ikväll? Va? Nej, alltså, vet du om Amanda skulle komma ikväll? Nej, men jag vet inte om hon ska komma eller inte. Nej, okej. Ja. Hade vi något godis hemma, sa du? Nej! Du,
himla sjukt. Och så här, skulle jag se min kompis gå runt med headset, då är inte det första jag gör och springer fram till den personen. Utan då kollar man ju av så här, är personen i telefon, lyssnar den på någonting innan man går in och liksom avbryter. Och nästa kompis typ, det är den här härliga kompisen som planerar allting. Ja, men du sitter hemma och tänker att du kommer ha en väldigt så här tråkig kväll. Men icke, din kompis ringer för att hen har redan fixat allting. Tjena! Vad gör du för någonting? Nej, jag sitter hemma och bara har tråkigt, kolla film liksom. Jaha, vilken tur för dig då, för jag har reserverat biljetter till nya Lady Gaga-filmen till oss! Har du? Ja. Men shit, vad kul! Ja, men släng på dig grejerna bara och kom till bussen så åker vi. Ja, men absolut. Jag menar, gå på en gång. Ha, kul! Bra. Ja, fint. Vi hörs då. Ja, hej. Ja, men alltså man blir så himla glad. Alltså ibland har man ju liksom inte planerat sin kväll, och då kan det vara så himla skönt att någon har gjort åt den. Och ibland så här, när jag vill typ gå på bio eller någonting, då har alla biljetter varit slutsålda. Så det är så skönt med en kompis som bara kommer och typ överraskar den och har planerat allting. Det är en sån lättnad. Och nästa kompis typ, det är den som alltid säger, jo men vad heter det? Jo men vad heter det? Ska du ja men vad heter det? Ska du jo men vad heter det? Ja. Jo men, vad heter det? Skulle du åka nu eller? Ja men det lustiga med det här, det är att jag typ tror att det är ett invant beteende. Att kroppen är liksom så himla van att säga en viss typ av mening. Att det liksom kommer av sig själv ibland, bara för att man upprepar det så himla ofta. Jag kan tänka mig att det blir lite som tics. Men det är ju som folk som håller på att säga efter varje gång. Jo men, och det där måste ju typ vara för att kroppen ska hinna ta en liten paus, för att man kommer inte på exakt det man ska säga. Så istället för att vara tyst, då lägger man till det där jo men du vet nej men man behöver ju egentligen inte använda men jag tror att det är en slags trygghet sådär, när man inte kommer på vad man ska säga. Och det jag tror också, det är att jättemånga är omedvetna om att de pratar så här. Jag hade en lärare på gymnasiet som sa sådär, alltså varannan mening. Och jag pluggar ju skådespeleri just nu, och där pratar vi jättemycket om såna grejer, för jag har ju väldigt mycket tics. Det har ni säkert sett, att jag knäcker hela tiden och gör såna saker. Jag har gjort en video om det också. Och när man som skådespelare ska skådespela, så måste man liksom lära sig hur sin kropp funkar, att man har de här ticsen och att man gör det här. För hur ska du annars kunna gå in i en karaktär? För den karaktären kanske inte har tics, den karaktären kanske inte står så här och knäcker liksom. Då har ju skådespelaren lagt på det och inte karaktären. Därför måste man liksom bli medveten om sin egen kropp och vad man gör. Och nu ska vi över till nästa karaktär, och det är så att man kan ha en förebild, till exempel en skådespelare, en artist, en youtuber eller ens mamma. Men man kan också ha en kompis som är ens förebild. I go anywhere, anywhere with you, 'cause you fill my mind, oh you fill my mind. We could build a dream, start up something new, let the old be dead, let the shadows leave my head. When the world is on your shoulders and you feel like falling over, just come a little closer, I'll be there for you, I'll be there for you. Ja, men det är så fint att man kan få inspiration från sina kompisar. Jag har till exempel två kompisar som ploppar upp direkt i mitt huvud. Det är min kompis Katarina, som jag har sett här i sketcherna. Hon är ju en otroligt stark person, och hon är så driven, och hon liksom så här, hon tar tag i sina mål. Hon är väldigt duktig med träning till exempel. Hon har väldigt liksom disciplin på sig själv och tränar för att hon tycker att det är kul, och hon utvecklas och hon vågar så här utmana sig själv. Så henne inspireras jag jättemycket av. Sen inspireras jag av min kompis Victoria, som ni också har sett i någon gammal sketch som var med förut. Nu har hon flyttat till London för att hon pluggar skådespeleri i London. Och det tycker jag också är häftigt, att hon är en riktig krigare. Alltså henne får jag mycket inspiration av. Hon liksom kämpar verkligen för sina drömmar. Så våga liksom se dina kompisar som inspiration, istället för att man blir avundsjuk liksom. Och nu ska vi över till nästa kompistyp. Och det här, det är faktiskt lite jag tyvärr alltså. Och det är kompisen som ältar ganska mycket. Men vad var det du ville prata om? Nej men alltså, du vet Maria. Ja. Alltså det känns som att liksom, du vet hon sa ju det till mig en gång så här, ja men ska du ha de där kläderna liksom? Ja men. Jag menar, så hon har sån attityd. Om jag får väl ha vilka kläder jag vill. Alltså, vad menar hon liksom med det där? Alltså, jag förstår inte hur man kan säga en sån sak. Alltså, jag tycker att det är fett knepigt. Men du, släppte, det var jättelänge sedan. Ja, men hon har ju ändå sagt det liksom. Jag tycker inte, alltså, jag tycker inte att han ens skulle vara bjuden. Det är det. Jag tycker, varför får han en inbjudan? Alltså, jag vet att vi har pratat om det här flera gånger, men jag är fortfarande så här, varför får han en inbjudan? Alltså, det är det jag tycker är konstigt. Nej, och jag säger som jag säger innan, jag vet inte, men vi kan inte göra så mycket åt det. Det är ändå hennes fest. Ja, men liksom så här, varför får han ens en inbjudan? Det är det jag tycker är konstigt. Alltså, så här, jag tycker... Ja, jag vet inte. Åh! Oh.
Så jag fattar inte varför han liksom bara gjorde slut med mig. Nej. Mm. Nej men alltså, jag trodde liksom så här att vi skulle ha en framtid tillsammans och att det skulle vara vi liksom, men nu är bara helt slut liksom. Ja, men du. Ja. Du måste släppa det. Men alltså, jag går ju liksom fortfarande runt och hoppas på att det ska bli vi liksom. Alltså, jag tänker... Han har en ny. Tror du att han tänker fortfarande på mig? Jag vet ärligt talat inte. Johanna, det var 1,5 år sedan. Ja, men det här är ingenting som man bara kan släppa liksom. Nej, men jag tänker på det här, alltså, jag tänker på det här varje dag liksom. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Och känner ni igen någon av de här kompistyperna så får ni jättegärna kommentera det. Eller ni får också skriva förslag ifall ni vill ha en del 4 på de här. För jag tycker de här videorna är extremt roligt att göra. Så ni får jättegärna kommentera. Och glöm inte heller att kolla in Chiquelle nu då, för de har extremt snygga kläder. Och de kläderna som jag har haft i den här videon, det är de här. Jag har haft de här byxorna. Och den här toppen. Och den här mysiga tröjan. Och den här jackan. Och jag länkar som sagt de här kläderna till beskrivningen. Och glöm inte rabattkoden nu då. Johanna1518 så att ni får 15%. Ni är bäst. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Det betyder enormt mycket för mig. Jag blir jätteglad. Glöm inte att komma tillbaka på onsdag. För då kommer en ny sjukt rolig video. Och det är olika typer av vikarier. Alltså herregud, det här kommer bli så kul. Så att ni är jättevälkomna tillbaka då. Glöm inte att prenumerera. Tryck på ringklockan. Vi ses. Tja då. To the bar and to the back. I just wanna touch you, boy. That shot from the dark. Yeah, we girls, we know how to rock.